Hej, nu ska vi testa och lägga upp ett material på skolportalen. Det första vi gör är att gå in på Office 365, klicka på appstarten här uppe och klicka på skolportalen. Har man inte skolportalen så får man helt enkelt klicka på visa alla appar och sen leta rätt på skolportalen där. Trycka på de här tre prickarna och sen fästa på appstarten. Så då kommer den ligga här. Men jag har den så jag trycker på den. Så då kommer jag in till Borlänge kommuns skolportals startsida här. Här väljer jag skolor. Skulle jag inte se de här skolorna utan bara se tre streck här. Då trycker jag på de tre strecken och sen går jag in här och letar. För då kommer den komma fram. Nu när vi är där så letar vi rätt på Haga gymnasiet. Klicka på den så kommer vi komma in på Haga gymnasiets startsida. När jag är här inne så letar jag rätt undervisningsmaterial. Klicka på den så kommer jag komma in där jag ska lägga upp mitt material. Den första sidan ser jag vad för någonting jag har lagt upp och vad de senaste dokumenten är för någonting. För att komma in och kunna lägga upp så klickar jag på dokument här ute till vänster. Här finns det tre sätt. Ett, jag kan välja nytt. Skapa ett Word-dokument, ett Excel, en PowerPoint eller en OneNote. Två, jag kan överföra. Tre, jag kan dra och släppa in där. Det vi ska göra nu, vi ska göra två saker. Vi ska prova ladda upp den här med genom att överföra och dra och släpp. Så vi ska börja med att trycka på överför. Leta rätt på den fil vi behöver. Markera den. Trycka öppna. Så får vi in den här. Sen trycker vi på OK. Sen laddas den upp och vi kommer in i den här vyn. Här kan jag välja ett ämne. Jag kommer välja ett ämne som jag vet att min klass inte har. Eller det för att kunna visa er tydligt att hur det ser ut. Jag vet att de inte har det i affärsjuridik så jag klickar på den. Annars väljer man det ämne man har. Om jag har historia så väljer jag historia 1 eller 2 eller 3. De ligger inlagda. För det är bara att skriva vilken bokstav jag vill ha. Vill jag ha historia här, skriva historia. Så kan jag välja den jag vill ha. Men som sagt, jag tar affärsjuridik. Här kan jag välja vilken klass jag har. Jag vill ha BF3. Skriver jag BF, klicka på BF3 så finns den inne. Jag kan lägga till flera klasser här om jag skulle vilja ha. Men just nu vill jag bara in det till BF3-gruppen. Sen klickar jag checka in. För att se mitt material så går jag på ändrat här. Och ändrar från till fallande så kommer jag se att mitt material kommer överst. Här är mitt material, det syns att jag loggar in det, att det är en 0.1-version, vilket är en delversion, vilket innebär att eleverna kan inte se den, utan det är bara en arbetsversion. Den ligger i klass BF3 och att det är affärsjuridik. Dessutom ser jag den här gröna lilla stjärnan här, det betyder att det är någonting som är nytt här. Nu ligger den här, eleverna kommer inte kunna se den förrän jag har publicerat den som en huvudversion. Och det gör jag genom att trycka på prickarna en gång till, gå in på avancerat. Och publicera en huvudversion. Här kan jag välja att lägga en kommentar. Men det behöver man inte. Jag klickar OK. Och det kommer att ändras till 1.0. Här ute. Och det har det gjort. Så nu vet jag att det här kommer eleverna att kunna se. Nu måste man ha lite tålamod. För det är så att eleverna kan inte se det här direkt. Utan det kan ta några minuter att ladda upp. Det beror inte på Borlänge kommun eller någonting. Utan det här är utanför all kontroll. Utan det här är det som Microsoft har. Att det måste gå igenom deras server. Och det är det som tar lite tid. Det var steg 1. Alltså att klicka överför, ladda upp. Och checka in det genom att publicera en huvudversion. Steg 2. Det är att man letar upp och drar och släpper ett dokument. Det är att jag letar upp det dokument jag vill ha. Ta tag i det, dra det över och släpper det. Så kommer det laddas in. Nu ligger mitt här. Vi har inget ämne, ingen klass och det är en delversion. Då måste jag välja att börja sätta egenskaperna på det här först. Trycker på prickarna igen, väljer egenskaper. Då kommer in den här vyn som vi hade alldeles nyss, där jag väljer ämne och klass. Jag kör samma ämne som jag hade alldeles nyss, affärsjuridik,
Sen så är samma klass, BF3. Trycker spara. Nu ligger den här, den är utcheckad. Och en 0.1-version, alltså en delversion. För att checka in den här, trycker på prickarna. Trycker på prickarna igen. Avancerat. Och checkar in. Nu får jag välja om jag vill ha bara ett utkast eller om jag ska publicera för eleverna. Jag väljer att publicera för eleverna. Den här bryr jag mig inte om. Och jag trycker OK. Nu ska båda vara incheckade till eleverna i huvudversion 1.0. Det ser vi här. För att se hur det ser ut för eleverna, att den ligger där, så går jag på klasserna, letar rätt på den klass jag behöver ha. Och jag har ju lagt in mina BF3, så trycker jag här. Eleverna måste för att se arbetet trycka på mitt arbete. Och så kommer vi in här. Nu ser vi att vi ser ämnena, undervisningsmaterial, mitt arbete, mina inlämningar. Och det här är egentligen tänkt för eleverna. Så jag ser ju affärsjuridik här. Så här finns det någonting. Det här kan man sortera efter det. Trycker jag på idrott och hälsa 2 så ser jag vilka ämnen som kommer upp där. Men jag har ju valt affärsjuridik på mina. Och här har jag sett att nu har testarbete 1 laddats upp. Så 2 har inte riktigt hunnit dit. Så det kan ta någon minut till innan den kommer. Så jag har tålamod. Se till att lägga upp det här före. Det kan ta någon minut innan det kommer upp. Eleverna för 2 här. De tar och drar och släpper. Så att de tar den hit och drar den över för att kunna arbeta i den. Man kan tänka så här till sina elever. Ämne. Arbetsmaterialet här. Här har de en arbetsversion. Där de arbetar i. När läraren har sagt att nu är allting klart. Du har gjort alla kompletterande arbete. Om du har skrivit in. Du har följt de feedback du har fått. Och du har ändrat det där. Då lämnar eleverna in sin slutversion. De lägger in här. Så drar de den dit. Det här är bara för att det ska underlätta för oss. För att om de kan lägga in det i mina inlämningar där. Problemet blir att jag vill att du ska ändra, då måste du ta bort det materialet och eller byta namn på det, vilket gör att det kommer bli massa jobb för dig. Så det är bättre, låt dem jobba här tills du säger att nu är det klart, sen drar de in det. Om det inte nu är massa annat som de ska göra, alltså att det är en deadline som du måste följa precis där och då ska de lämna in det i mina inlämningar. Det är så där man gör för att ladda upp ett dokument.